30 timmar kvar till drabbningen Hisingen mot fastlandet. Imorgon väntar derbyt IFK Göteborg mot BK Häcken. Vi tar pulsen på Peter Gerhardsson och Jesus Karlsson. Det här är Hisingen. Varmt välkomna. Dagen innan derbyt. Hur känns tankarna i ditt huvud? Ja, det blir en härlig match, känns som. Det är förhoppningsvis mycket folk och två lag som vann i första omgången. Och, så det blir nog en bra match, tror jag. Hur mår kroppen? Ja, det känns bra. Det var ju länge sedan. Vi har fått ganska många dagar sedan senaste matchen här nu. Och så just nu är det väldigt bra och det är många friska i truppen. Och så det är bra konkurrens också, känns som. Du gjorde mål i bägge matcherna i fjol. Hur kommer det sig att det går så bra just mot Blåvitt för dig? Ja, jag vet inte. Jag gjorde ett mål i U21-matchen mot Blåvitt i veckan också. Så det, jag vet inte, det är inte så svårt att göra mål mot dem tydligen. För mig i alla fall. Vad har du för förhoppningar inför matchen imorgon? Nej, förhoppningen är att vi gör en bra match och att vi kan vinna. Utvis det är det vi siktar på. Så, men det kommer bli tufft. Vi får väl se vad det är för plan och vad det ger för förutsättningar där. Men förhoppningsvis en bra tuff match som vi ska gå segrande ur. Vad behöver ni se upp med mest hos IFK? Nej, de har ju bra inläggsspel och så de har ju sen på topp som är bra djupled. Och, ja, de är bra över hela laget tycker jag. Så det får vi se. Det finns mycket att jobba på där, men vi får fokusera på vårt spel också, inte bara deras. Utan vi ska göra en bra match också. Vågar du tippa något slutresultat? Ja, jag tror vi vinner 2-1 kanske. Så det låter väl bra. Det har nu gått några dagar sedan premiärmatchen och jag gissar att du har hunnit titta över den några fler gånger. Hur lyder din analys? Ja, det var en lite krampaktig tillställning från våran sida tycker jag. Och Djurgården var bra, den får man inte glömma bort. Men vårt försvarsspel var inte tillräckligt bra tycker jag. Och sen var passningsspelet emellanåt inte av den kaliber som vi kan ha. Så att, men det är skönt att vinna och skönt att veta att vi kan bli bättre. Och det ska vi visa imorgon. Fanns det någonting som fungerade bra som ni tar med er? Omställningarna tycker jag var klart godkända. Och mål på fasta och ett inläggsmål. Så att, det tycker jag var klart godkänt. Nu när säsongen är igång, hur lägger ni upp träningarna då? Vad gör ni annorlunda? Ja, det blir ju mer en taktisk träning sista dagarna så här inför match då. Va? Men nu jobbade vi väldigt mycket taktiskt igår så att idag blir det mer att mentalt bara förbereda lite avslappnat inför morgondagen. Så att, men mer taktisk träning är ju naturligtvis under matchsäsong när man bibehåller det vi vill jobba med men det finns små detaljer mot de motståndare vi möter och det försöker man jobba med. Hur mycket tänker du tillbaka på fjolårets matcher mot just IFK? Ingenting, utan det är absolut nya förutsättningar hela tiden. Och det, så att vi har förberett oss bra inför det här och vi har en väldigt hungrig, sugen trupp med alla i stort sett utan Peter Nyström är på banan idag. Och det har gjort att det har varit lite mer fundering kanske än i vanliga fall när det är laguttagning och bänk och så vidare. Men angenäma problem naturligtvis för en tränare. Vad kommer bli den största utmaningen mot Blåvitt imorgon? Ja, alltså spela på bortaplan och publik och sånt. Va? Det ska inspirera och inte liksom vara någonting annat. Utan vi ska känna liksom att det är en atmosfär som vi ska behärska. Och, sen är ju plan att spela på gräs. Då är klart en utmaning när vi inte har kunnat vara på gräs någonting. Va? Men jag tror att USA-läget när vi hade mycket grästräning ska kunna sitta kvar en del. Va? Men det är ju samma för Göteborg. Så att det är ingenting att lägga någon kraft på egentligen. Men vad kommer ni, om man ska vara lite mer specifik, vad kommer ni lägga fokus på för att vara det laget som lämnar gamla Ullevi med ytterligare 3 poäng? Det är mycket, alltså derbyn är alltid mycket känslor och det gäller att hålla dem på rätt nivå och att kunna prestera under de här förutsättningarna som är när det är derby. Och det tror jag blir den stora biten både för oss och i Göteborg naturligtvis. Lycka till! Tack så mycket! För att starta uppladdningen ordentligt så tar vi en titt på förra årets alla gulsvarta mål mot just Blåvitt. Och så hoppas vi självklart att det syns imorgon klockan 19 på Gamla Ullevi.